Hej allesammans, Roger här. Så, du har lärt dig att spela Dungeons & Dragons och nu har du lärt dig hur du spelleder det. Nu är du förberedd och redo. Det är bara ett litet problem. Du har ingen att spela med. Den här videon är tänkt att rätta till detta. Jag kommer ge dig goda råd hur du hittar en spelgrupp samt berätta om begreppet session 0. Innan jag spelar introt har jag en liten tjänst att be dig om. Även om jag kan ge dig generella tips hur du hittar ett spel, så kan jag inte hjälpa alla att hitta exakt ett där du befinner dig. Ibland kan det vara svårt att hitta någon att spela med, så för att hjälpa potentiellt nya spelare att hitta en spelgrupp, gör ett inlägg om ditt favoritställe att spela bordsrollspel nere i kommentarerna efter att du sett den här videon. Det kan vara en spelbutik, bar, fik, universitetsklubb eller annat ställe. Använd mallen som finns nere i beskrivningen. Dungeons & Dragons skapades av Gary Gygax och Dave Arneson. Det publicerades första gången 1974 i Amerikas Förenta Stater, så det är inte så konstigt att det är där du hittar det största antalet spelare av D&D. En del spelgrupper började genom att köpa startkittet under 70-talet, eller i dessa dagar femte upplagans motsvarighet, och började bara att spela och rättade till misstag allt eftersom de spelade. Poängen här är att D&D brukade förlita sig på att spridas mellan personer eller på gruppnivå. Jag har skapat Hur du spelleder-serien för att ge folk självsäkerheten att starta sina egna spel. Men fortfarande så slår inget lära genom att uppleva. Försök att spela några spel som spelare, om du kan. Om du tyckte om att spela har du fått oerhörd erfarenhet. Om inte kan du fortfarande lära dig hur du kan göra dina egna sessioner bättre. Tja, bättre är subjektivt eftersom folk alltid har sina egna tankar om vad de föredrar. Men fortfarande, att spela med andra skapar perspektiv och kan skapa kontakter för dig i det spelforum du vänt dig till, så att du kan hitta andra spelare att spela med. Notera att alla inte har vänner som vet hur D&D fungerar. Även i Amerika finns det folk som lever avlägset som inte känner till D&D och kanske inte är intresserade heller av att pröva det. Så jag kommer göra det bästa jag kan med att hjälpa er överlag. Följande tips anses gälla för de flesta ställen. Om du inte har några vänner som kan lära dig hur du spelar D&D, är det enklaste att hitta ett spel genom butiker som säljer brädspel. För tv-spelsbutiker brukar i regel inte hålla i D&D-spelkvällar, men det kan finnas undantag. Du har bättre chans att hitta ett spel om butiken säljer bordsrollspelsböcker, Warhammer eller liknande miniatyrfigurer eller samlarkortspel, speciellt Magic the Gathering, eftersom det spelet och D&D ägs av samma bolag, Wizards of the Coast. Ju fler av dessa produkter du ser, desto bättre är dina chanser. Även om butiken inte håller i spelkvällar, kanske personalen vet om en spelgrupp eller annan butik som har det. Du kan använda sökmotorer som Google för att hitta dessa butiker. Förutom Google och andra sökmotorer kan du söka bland spelföreningar och forumhemsidor, till exempel sverok.se eller rollspel.nu. Du kan också hitta privata D&D-grupper på nätet via sociala medier. Till exempel, Facebook är ett bra ställe att börja på grund av att det finns så många användare via den plattformen. Bara sök Dungeons & Dragons och en plats och kanske hittar du en lokal spelgrupp nära dig. Om så är fallet, fråga om de har plats för en ny spelare. Mitt tips är att du börjar spela rollspel fysiskt så att du inte behöver lära dig hur ett program eller en app fungerar innan du ens börjar ett spel. Men hemsidan Roll20 eller programmet Fantasy Grounds är jättebra alternativ om du inte kan spela med folk på plats. Att gå igenom hur bordsrollspel spelas virtuellt skiljer sig mycket från program till program. Så om du vill att jag ska gå igenom några av dessa verktyg mer i detalj, skriv en kommentar. Om tillräckligt många visar intresse gör jag en video om detta. Det finns även mindre vanliga ställen där folk spelar rollspel. Ibland förekommer det via bibliotek. En del skolor håller också i brädspelskvällar och rollspelsklubbar. Men de kan vara först och främst för folk som pluggar där. Universitetsklubbar kanske är mer tillgängliga. Men de brukar oftast ha medlemskostnader som oftast är dyrare för icke-studerande. Detta kanske kommer som en överraskning på grund av den satanistiska stämplingen vissa rollspel fick under 90-talet. Men vissa kyrkor håller faktiskt i rollspelskvällar. Jag antar att fördomarna har minskat och att spel som D&D har uppmärksammats för vad de är. En oskyldigt belönande hobby. I vissa länder finns det lokalt tillverkade bordsrollspel. Till exempel, Tyskland har The Dark Eye. I Sverige finns spelet Ur varselklotet. Japan har Sword World och så vidare. Men D&D är fortfarande ett av de mest välkända bordsrollspelen världen över. Om du ska spela bordsrollspel på ett annat språk kan olika länder ha olika namn för genren. Till exempel, på engelska kallas bordsrollspel för Tabletop RPG
Men i Japan kallas det för Teberutaku RPG, vilket betyder bordtal-rollspel. Jag tror att det här är en wasei eigo, japansk-tillverkad engelska. För det låter logiskt intressant att spelet genomförs vid ett bord genom att prata. Och tvärtom, om originalordet tolkats bokstavligt kunde det ha blivit svårt att spela spelet samtidigt som alla skulle stå på bordet. Hur som helst, om alla försök misslyckas och du inte hittar ett spel kan du alltid starta ett själv. Bästa sättet att starta ett spel är oftast att prata med några vänner i grupp och fråga dem om de har lust att pröva ett spel som heter Dungeons & Dragons, eller vilken formulering du nu skulle använda. Men det finns tillfällen då vissa av dina vänner inte är de lämpligaste för att testa D&D. Ibland är de inte intresserade av bordsrollspel, oavsett hur mycket du visar dem för saker som Critical Role eller Acquisitions Incorporated. Eller ibland så tar dina vänner dig inte på tillräckligt stort allvar för att respektera din auktoritet som spelledare. Sånt händer. De älskar dig, men inte nödvändigtvis respekterar dig. En verkligt viktig sak du borde göra innan du startar ditt egna spel är att ordentligt förklara spelledarens och spelarnas roll, vad de kan göra inom spelets regler samt vad spelledaren kan göra. Om du ska köra en lång kampanj kan det vara värt att göra en session 0. Session 0 är en session innan ni börjar spela, vars fokus är att förtydliga kampanjens inriktning och hantera förväntningar. Detta är inte en övergripande regel, men det finns en del generella saker spelgruppen borde fastslå innan folk bestämmer sig för att spela en längre kampanj. Annars kanske de känner sig lurade när de upptäcker att kampanjen visade sig vara något helt annat än vad de ursprungligen hade räknat med. Den första saken ni behöver förtydliga är reglerna. Diskutera vilka utgåvor som kommer att användas, vilket tolkningsutrymme vissa regler har, eller om några kommer tas bort. Hembryggningsregler du tillför eller tillåter att spelare tar med, hur karaktärer skapas och så vidare. Därefter bör du prata om kampanjens riktning och genre. Kommer den ha mycket berättelse? Politiska intriger? Innehålla mycket skräck eller något annat? Diskutera kampanjens ton. Till exempel, kommer spelet innehålla vuxna ämnen eller är kampanjen lämplig från en viss ålder? Förklara hur ofta ni förväntas spela, hur ofta spelarna kommer gå upp i nivå och vad den förväntade maxnivån kommer vara för kampanjen, så att spelarna kan planera hur de ska skapa sina karaktärers utveckling, till exempel multiklasser. Den viktigaste saken är dock beteende. Diskutera vilken sorts språk och beteenden som är okej eller inte kring spelbordet. Vidare bör ni diskutera om förräderi eller stöld är tillåtet mellan karaktärerna i spelet. Jag vill inte begränsa någon spelstil, men överlag så är förräderi den största anledningen till att vissa spelgrupper splittras. I Dantes Inferno ockuperar förrädare den 4:e av de 9 nivåerna av helvetet. I de flesta fall är det bäst att förekomma sabotörer innan gruppen möter andra fiender, vilket kan leda till att kampanjen stannar eller slutar helt när spelarna börjar slåss inbördes i spelet. Ofta brukar spelare också skapa sina karaktärer tillsammans under session 0. Detta är ett bra sätt att bolla idéer och vilken sorts roll och relationer respektive karaktär har i spelet. Det är möjligt att saker ni bestämmer kan förändras, så var redo att justera något ni tidigare bestämt. Här kommer ett tips från en spelledare. Håller du en session 0 med främlingar, köp en pizza och försök göra sessionen underhållande. För om du bara diskuterar regler och hur spelet fungerar, kommer folk troligen inte till den första sessionen. Så för att summera. Session 0 är till för att fastställa vad som är okej eller inte okej att göra när ni spelar. Det är väldigt vanligt att folk inte kommer till alla sessioner i en kampanj. Detta handlar inte om att du är en dålig spelledare eller liknande. För det mesta handlar det om att folk har ett liv där vissa ansvar kommer före rollspel. Den vanligaste orsaken till att spelare slutar komma till sessioner är att det krockar med andra aktiviteter. Och eftersom de flesta spel varar mellan 3 till 4 timmar är det inte så konstigt. Ibland tar det ett tag att skapa en stabil spelgrupp. Det kan ta till och med månader, så det är bra att hitta forum eller grupper så att du kan bjuda in nya spelare. Undvik att planera sessioner samtidigt som ett prov eller lov infaller om du spelar med yngre spelare, för de kanske inte är tillgängliga då. Ibland kan du som spelledare förvänta dig mer från din spelgrupp. Du kanske vill få dem att bli bättre rollspelare eller mer taktiska. Men det är färdigheter som först måste utvecklas. Nya spelare pressar oftast gränserna och prövar vad de kan komma undan med genom att testa allt. Detta är motsvarigheten till att trycka varje möjlig knappkombination när du spelar ett nytt tv-spel. De kommer att hoppa i lava, hugga varandra i ryggen och kasta tärning för vad som helst. Så förvänta dig inte att de ska kunna rollspela genom din massiva kampanjeberättelse. Det kan ta några kampanjer, till och med år innan de utvecklat vissa färdigheter. Du borde också kunna ge och ta emot konstruktiv återkoppling för att ge alla möjligheterna att utvecklas.
Personkemi är också en sak att hålla koll på. Den kan utvecklas, men inte alltid. I vissa fall är människor för olika varandra för att utveckla god personkemi. Men ge inte upp på din spelgrupp för fort. Samma sak gäller även för er spelare. Förvänta dig inte att varje spelledare är som Christopher Perkins eller Matthew Mercer. Ge din spelledare tid att utvecklas. Trots ledarskapet som ges en spelledare så är D&D en samarbetande upplevelse. Det är allas ansvar att underhålla alla kring spelbordet. Attityder som "Detta är vad min karaktär skulle ha gjort" är aldrig en ursäkt. Varför i all världen skulle du skapa en karaktär med syfte att bli föraktad av alla? Och med det har vi nått slutet för den här videon, vilket innebär även slutet på videoserien Hur du spelleder Dungeons & Dragons. Om du sett hela serien så, grattis! Du är nu klar med kursen. Dags att fira! Woho! Bra jobbat! Men den här serien är egentligen bara början. Att spelleda är en konst och det finns inga begränsningar hur långt du kan utvecklas och överträffa dina spelledarfärdigheter. Se fler videor, spela fler spel och fortsätt att växa. Innan jag avslutar serien vill jag tacka alla prenumeranter, kommentarer och personer som stöttat mig, på det ena sättet eller det andra. Ert stöd har skapat nya rollspelare och hjälpt hobbyn att växa. Om du tyckte om den här videon, ge den gärna tummen upp. Om du inte prenumererat den, gör det snälla och bli meddelad när nästa klipp släpps. För den som undrar så är nästa klipp redan på gång. Roger över, Roger ut.